Nej, ni är där uppe. Ja, det, där bordet det är här det står. Ja, där uppe i bordet. Ja. Okej, då säger vi pass på. Ellen, hur trevligt är ni? Och sitta med dig så måste vi ju köra en allsång. Ja. Vad har du valt? Jag har valt Sara av Mauro Scocco. Otrolig låt. Ja. Då kör vi den! Nu blir det mycket bra.